Hej alla gasmasker! Nu är jag tillbaka! Hur som helst, nu är jag tillbaka! För att skjuta dig! Nej! Hur som helst. Ja, hur som helst så ska jag berätta om... Aliens! Jorden kommer snart att... Gunder! Du ber... Du... Du bevittnar just nu jordens undergång! Dö! Hörru bokhylla! Varför gurglar du glidmedel? Din äckel! Yes! Dö.